måste nog lära oss att se oss själva som en del av naturen istället för ägare till naturresurserna. Vi blir fler och fler människor som alla vill ha en hög standard. Det är klart att det hotar vår miljö. Till slut måste vi nog förstå att det finns ett pris för vår framgång. Att kunna sammanlänka människans moderna livsstil och tankesätt med miljöns välmående, det är en riktig utmaning. Miljövetenskap är nog den mest heltäckande vetenskapen. Att förstå såväl ekologiska som politiska och ekonomiska processer. Att lära sig hur världen fungerar ur så många perspektiv tycker jag är otroligt spännande. Kandidatprogrammet i miljövetenskap har en naturvetenskaplig bas med kopplingar mot ekologi och geovetenskap. Samtidigt så har programmet genomgående ett samhällsvetenskapligt anslag och samhällsvetenskapliga perspektiv. Programmet vänder sig till dig som vill lära dig mer om och även vara en del av lösningarna på några av våra största utmaningar som vi har inom miljö- och hållbarhetsområdet. Några av de största frågorna vad gäller grundläggande behov för oss människor, vad gäller vatten, tillgång på rent vatten, tillgång på mat, fördelning av mat. Vad händer med klimatet framöver? Vad går det att göra åt klimatförändringen? Hur förbereder vi oss på bästa sätt? Som student så kommer du få lära dig att tolka och beskriva en rad olika miljötillstånd. Du får också lära dig att tolka, registrera, analysera och beskriva drivkrafter bakom miljöproblem. Kurserna spänner över en rad olika ämnen där teori, praktik och tillämpningar varvas. Och även tät kontakt och samverkan med arbetslivet. Där du som student kommer möta beslutsfattare, myndighetspersoner, näringslivet, experter och forskare. Om man av någon som helst anledning älskar natur, miljö och problemlösning ger den här utbildningen en stabil grund att stå på. Sen kan man ge sig in i ett arbetsliv som kan vara nästan vad som helst. Har man breda kunskaper inom miljöfrågor är jobbmöjligheterna många. Det kanske låter lite klisché, men det gör ju inget att man dessutom bidrar till en bättre värld. Att få en examen från Uppsala universitet tror jag kan ha sina fördelar, både när man söker jobb eller om man vill plugga vidare. Och att få dessa fördelar och samtidigt kunna plugga i Visby tycker jag är helt fantastiskt. Det är det bästa av två världar.